Ecco, per cuore barato.
Oh,
Hey. Thank you.
Sure. I've heard some kind of look. Mm. Mm. Can we get a new idea of the office? I think we can get a hand. Nu, och så bara pang. Bollen är bara ut. Den är ut. Nej, men släpp inte in. Så. Nej, men vad fan?
Nej, jag vet inte. Jag vill bara säga det till domarna på matchen nu. Ja, jag vill bara säga att ni är bara värdelös. Ja, men alltså. Hela bollen ska läggas till. Men liksom... kontring på den. Så ja. Kör på igen. Go!
Ja, det är riktigt riktigt. Det låter vad man säger. Så ja. Han har sett William spela för mycket. Oh!
Yeah.